Klart. Två. Kör. Starten har gått i lopp nummer 8. Där har vi ett Braddock i ledningen följt av 3 Global Academy som finns på utsidan från springspår. Kommer nummer 7, C.U. McAllen. 7 C.U. McAllen uppvaktar nummer 1 Braddock och har tagit över ledningen. Så galopperar i ledningen nummer 7 C.U. McAllen. Galopp för nummer 8 Professor. Framlå istället som andra häst 4 Ninja Nalan som tar sig ner bakom ett Braddock. Så är det nummer 3 Global Academy som är först i andra spår följt av nummer 2 My Lucky Day. Snabbt fram här utvändigt. Diskvalificerad nummer 8 Professor med Marcus Niklasson. Kommer till 500 meter på 20,5. Ett och diskvalificerad nummer 7 C.U. McAllen med Mark Elias. Ett Braddock pressad utav 3 Global Academy på utsidan. Dessa två har en lucka ner till 3 Ninja Nalan i andra spår sedan 9 Garden Leave. Så tas utvändiga nummer 3 Global Academy upp och backar sig ner bakom. Framlå istället med 9 Garden Leave först i andra spår. Samtidigt som ledande 1 Braddock kommer till 1000 meter på 18,5. Så galopperar nummer 2 My Lucky Day i andra spår som tvåa. Strax ut på slutvarvet är ett Braddock, andra utvändigt till 11 Bugatti Veyron. Hel del galoppen, galoppen har varit för 12 Leonesbo. Diskvalificerad nummer 2, My Lucky Day med Anders Zackersson. Och diskvalificerad nummer 6, Mama Needs His Money med Kevin Oskarsson. Ut på sista båten långsidan är ett Braddock tillsammans med 9 Garden Leave på utsidan. Där bakom finns i par 3 Global Academy som finns som tvåa på innen. Har utvändigt om sig 11 Bugatti Veyron. Sagt bara halvvarvet hem. Ett Braddock tillsammans med utvändiga 9 Garden Leave som sätter upp tempot utvändigt här i slutsvängen. 3 Global Academy finns som tredje. Två hästar duellerar här sida vid sida. Strax är det upploppsdags. 1 Braddock, 9 Garden Leave. Trycker till en gång till här utvändigt. Strax in på upploppet nummer 3. Global Academy backar sig fri. 1 Braddock leder. Utvändigt 9 Garden Leave i andra spår som är på väg upp på utsidan. 1 Braddock, 9 Garden Leave. De är sida vid sida fortsatt. 1 Braddock, 9 Garden Leave. Sida vid sida, 100 meter kvar. Invändigt är det nummer 1. Utvändigt är det nummer 9. De strider sida vid sida mot mållinjen, mot mållinjen, det är nummer 1, Braddock. Och diskvalificerad nummer 12, Lioness Boko.